För att dokumentera dotterns uppgifter får Katarina en bandspelare av polisen. När samtalen spelas in är dottern 2 år och 8 månader. Vad såg jag då för någonting? En vägg. Ja, en vägg får man såga. Vad är det man inte får såga? Barn får man absolut inte såga. Vad är det mer man inte får såga? Mammor. Vad sa du? Nej, inte snälla pappor heller. Förstås. Det kan man ju inte göra. Och inte snälla tomt. Tomt snälla tomt. Tomt är i Katarinas berättelse identisk med Theo. I början av december 1985 tar våldsroteln över utredningen. Incestutredningen har blivit en mordutredning. Under förhören med Katarina beskrivs Theo och Johan som nära vänner, trots att de båda senare hävdar att de bara träffats några få gånger. Och det finns även, säger Katarina, kopplingar till mordoffret Da Costa. Enligt Katarina pekar Klara ut Da Costa i en artikel om ouppklarade mord sommaren 1985. Och då pekar Klara rakt på bilden av Katrin Da Costa. Och så säger hon, titta där mamma. Och hon låter glad och igenkännande. Och jag tyckte att det var väldigt obehagligt eftersom hon hade pekat på bilden av Katrin. Bilden på Da Costa är ett litet porträtt bland 7 andra porträtt. Bilden är tagen 2 år före hennes försvinnande. Vid tiden för mordet hade hon en annan frisyr, en annan hårfärg och var starkt märkt av sitt missbruk. Vid slutet av förhöret tar Allan Bäckström upp Katarinas egna tvivel på sin egen berättelse. Tycker du själv att det utifrån din sida är fantasier på något sätt, eller? Ja, alltså jag har ju dragit slutsatser utav vad Klara har sagt. Och jag har vävt bilder utav vad som kan ha hänt. Och ibland har jag ju legat ett halvsteg före och förstått vart hon har velat komma. Och sen har ju så småningom kommit dit. Det är ett fåtal tillfällen som jag har styrt Klara. Jag har underlättat det för Klara. Ja, regeln har ju varit annars att inte nämna någonting eller någon med namn, utan att låta henne göra det, och sen har jag kunnat ta upp det. Jag menar att det här är en sån vansinnig historia. Och jag är ju bara en människa, men jag har tänkt att... Är detta en konstruktion för att skälpa Johan? Är jag så förblindad av mitt hat så att jag gör det här? Jag tänkte att Katarina... Du är inte knäpp. Det du hör, misstolka inte dina öron. Du måste tro på dina sinnesintryck. Och det är en förtvivlad kamp. I november 1985 börjar barnpsykolog Margareta Eriksson och barnpsykiater Frank Lindblad på uppdrag av polisen en ny utredning av incest- och mordanklagelserna. Uppdraget är att värdera Katarinas berättelse. Under 2 möten med polisen klargörs för Eriksson och Lindblad att Johan och Theo är misstänkta för mordet på Da Costa och att mordet ska ha begåtts på rättsläkarstationen i Solna med Klara, då 1 år och 6 månader gammal, som vittne. Man gör ett besök på rättsläkarstationen tillsammans med Klara. Avsikten är att se om Klara känner igen sig. Men Klara visar inga tecken på att tidigare ha varit där. Det tolkas ändå av Frank Lindblad som en bekräftelse på att hon varit där. En tillkämpad oberördhet, med Lindblads egna ord. Efter besöket kastar Klara legobitar på Frank Lindblad. Det tolkas av Lindblad som ett bevis på Klaras tidigare traumatiska upplevelser på rättsläkarstationen. I oktober får Theo och hans sambo en son. Den 27 november 1985 gör polisen en rekonstruktion av Theos förra frus självmord på Södermalm 13-helgen 82. Några poliser på våldsroten misstänker fortfarande att Theo mördat henne. Dagen därpå försöker Theo begå självmord. Han har just fått veta att han på grund av mordmisstankarna mot honom inte får fortsätta som rättsläkare. Han är arbetslös
och har stora lån på sin villa. Polisen gör en husrannsakan i Theos hus. Man hoppas hitta en bekännelse. Istället påträffas ett slags testamente där han bedyrar sin oskuld. Ett justitiemord är begånget, men den sammantagna bördan är mig för tung. Theo överlever självmordsförsöket, men blir svårt hörselskadad. I slutet av januari 1986 är Frank Lindblad och Margareta Eriksson klara med sin utredning. I sitt intyg skriver de: Klara har varit med om mycket skrämmande upplevelser av förvuxna sexuell och aggressiv karaktär, och styckningen av en människa kan vara en sådan upplevelse. Intyget får avgörande betydelse för tilltron till Katarinas uppgifter om vad dottern Klara ska ha sagt. Katarina frågar: Vad gjorde de? Klara svarar: Borra barn. Vad gjorde de sen, frågar Katarina. De tog av huvudet. Vad hände med det, frågar Katarina. De slängde det i en papperskorg, svarar Klara. Det här är första gången Johan får reda på att han är misstänkt för mordet på Da Costa. Vid Johans sida sitter advokat Bengt H. Nilsson. Förhöret hålls av kriminalinspektör Allan Bäckström och åklagaren i målet, chefsåklagare Anders Helin. Får jag fråga dig en sak, Johan? Igår antydde du en alternativ förklaring till att Klara säger så här som hon säger. Det är att Katarina, så att säga, planterat in det i skallen på Klara. Eller någon annan. Ja, jag kan till nöds rent teoretiskt acceptera din alternativa förklaring när det gäller den misstänkta incesten. Jag kan teoretiskt och hypotetiskt säga så här att den här modern, hon är själv så övertygad om att pappan gjort sig skyldig till sexuella övergrepp, och nu för att liksom driva den saken kan förmå ett barn att säga saker. Men vad finns det för motiv för den här mamman att, så att säga, misstänkliggöra pappan att ha varit med om att stycka en kvinnas lik? Vad fyller det för funktion? Hörru, jag vet inte. Tycker du att det låter konstigt? Ja. Några dagar efter de första förhören med Johan görs en husrannsakan i hans bostad. Samtidigt förhörs Theos sambo. Polisen förbereder ett gripande av de båda läkarna, men något kommer emellan. Statsminister Olof Palme är död. Han mördades mitt i centrala Stockholm strax efter klockan 11 igår kväll. Polisen har, som vi hörde, satt in alla tillgängliga resurser, men har ännu endast vaga signalement att gå efter, och något motiv till mordet har man ännu inte. Den 28 februari 1986 mördas Olof Palme. Polisen blir fullt upptagen med statsministermordet, och mordutredningen om Da Costa läggs på is. Sommaren 1986 lägger polisen ner utredningen mot Theo. Orsak: brist på bevis. Men Katarina fortsätter att anklaga Theo och Johan för att ha begått ett sexualsadistiskt mord med inslag av kannibalism. Katarina, Klara har talat om att äta ögon, dricka blod, äta axel. Det här har kommit i olika sammanhang och med olika ord. Du sa själv någonting alldeles nyss. Kan du tala om någonting mer konkret, Klara sa? Du menar det här senaste som hon sa? Ja.